vi nog spränga lite. Jävla gött. Nej. Där kan man inte komma in. Där fanns ingenting. Okej, vi springer tillbaka en liten bit. Inte öppen. Vänta här nu. Vänta här nu. Fan, var det här vi var, eller? Ja, det var det. Går vi hit. Det är inte okej. Får jag bort pistol nu med? Nej, inte använda. Okej. Fan vad jobbigt ljud. Eller är det bara jag? And I can't compromise security for unscheduled vessels. However, in the light of the property you found, I will allow a small number of your crew to dock via a short-range shuttle. I must remind you that Sevastopol is entitled to a cut of any reward for return of said property once it's on station. Let me know your decision. Waits up. Bara hoppas att vi inte... Yes! Stöter på den stora jäveln riktigt än. Jag vet fan. Går det att... Fan, går det att ta en sån med... Vad vill du? Men om du går och tar de jävlarna med... Vanlig pistol, eller är det för svårt? Gjort lite grejer med. Kom igen, snälla. Säg inte att någonting kommer här nu bara. Den är det ju. Nej! Vad fan? Jag trycker på fel knappar. Jag är trött idag alltså. Jag är trött alltså. Trycker jättefel. Oh oh! Du! Inte, vad fan var det jag tog? Skitsamma. Ja, det är för att det är bra att spela sånt här när man är... Eller jag tycker inte det är det. Jag är för trött i alla fall, för jag... Känner mig inte riktigt lika engagerad. Om jag hade varit lite piggare. Eller stort det inte rätt stället egentligen. Och har inga batterier alls, eller? Jag måste ladda den här nu. Perfekt. Okej. Okay. Antar att vi inte kan komma någonstans. Nej. Jag skulle bara kolla läget ändå. Okay, det ser ut som vi ska stänga av lite skit. Eller? Nej. Kolla läget här först. Vad var det? Shotgun ammo? Kan vi ladda? Nej. Nej. Den kan vi ladda.
ljudet borta. Jättebra. Den är full. Charge pack var det som behövdes i en stånd kanske. Vänta här. Just det, jag var bara full. Okay. Så, eller? Var det samma? Ja, då använder vi denna terminalen, så vad som händer. Jaha. Vad tyst det blev. Jättetyst. Added report. Personal message. This is for my daughter. Hi, Amanda. I'm recording this for you, my sweetheart, and I hope you get to hear it one day. You see, I got into trouble. My ship, there was an accident, sweetheart, and we found an alien creature. It was very dangerous, and the only way we could stop it was to destroy the ship. I'm okay. I'm stuck on this lifeboat, long way out. But we had to destroy the ship. We had to destroy the Nostromo. We just couldn't risk bringing that thing home with us. I needed to protect you. Don't worry. Don't worry about me. I'm sure I'll see you very soon. I love you, sweetheart. Okej. Det var faktiskt inte dåligt att få ett meddelande av henne. Oh my god. Wow, okej. Ska jag bara stå här eller? Jag kan inte använda den. Turn the reactor into a goddamn nuke. You'll destroy the ship and the station. It'll annihilate every trace of that creature. Ripley, it's the only way. I can't let it live. And I'm not letting the company have it, or they'll just start the whole thing over again. Ja, jag förstår dig. Men kan vi göra någonting? Listen to me. We don't have to do this. Vad ska jag göra något eller? Antagligen. Oj. Jag vet inte, fan ska jag... Så ja. Jaha. Vad gör vi nu då? Okej, okay, ska jag göra någonting här nu då? Ska jag trycka på denna? Fusion reactor overload in progress. Open the fusion system so I can work on them. What? I need power sent to the auxiliary generator. Look for the letters A U X. Ja, absolut. I found it. Ska jag göra något? Oj, oj, oj. Ska vi? Eller ska vi röra på oss lite? Nej, det ska vi inte. Vi ska göra någonting här då. Finner vi? Vad fan? Där! Kommer jag skinna nu? Jag vet inte fan om det inte går på tid detta eller något. Tryck på knapp. Ljud borta igen. Okej, du gör bra, Taylor. Nu switch the maintenance terminal from auto to manual. Vad ska jag trycka på denna nu? Hur fan ser du det härifrån? Okej.
Okej. Säg det då. Okej. Uh-oh. Okej, ska se om det kraschar nu med. Yay! Kraschar inte. Det kan, undrar om det bara var en tillfällighet. Antingen skulle man se till att vänta till den här jävla laddnings- och spårningsikonen borta. Eller i video så kunde man stänga av deep color, så skulle det kanske... Skulle det kanske hjälpa? Jag vet inte fan om det kanske gjorde det. Nu gör vi detta lite på tvärna. Så. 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 Okej. Okay. Kan vi hinna med detta nu eller? Okej, du gör bra, Taylor. Nu switch the maintenance terminal from auto to manual. Do you see it? Nu då. Men gör det. Trust me. That's it. Okej, ska vi göra det lite snabbare, hoppningsvis. Där är den. Nu då? Ska jag trycka på den nu? Hinner vi? Fy fan vad hon kan alltså. Hon vet fan vad hon sysslar med. Nu kommer hon dö. Ja. Jag kanske borde sticka. Hon kommer bli uppäta nu eller någonting ändå. Ska vi gå eller? Oh. Nej, jag missade vad som hände med henne. Hon fick säkert någonting på sig. Antagligen. Var inte jävla alien kommer nu. Eller alienfittan menar jag. Och nu då? Hej. Wow. Chilla, ta det lugnt. Wow, okej. Okay. Fan händer. Okej. Okay. Kraftet. Fältar. Eller vad händer? Okej, okay, det brinner lite överallt förutom här. Sen tar vi ska hit. Jävlar vad jag är smart. Sen tar vi ska hit. Och så kommer han. Den, hon. Fan, den är det för något. Nej, som helst. Jag bara väntar på den. Springer som en jävel. Okej, okay, och så hoppar vi i stolen. Yay! Så ska vi behöva... Hello, Sevastopol. Can you respond? We just saw a ship blow on your starboard side. Took out an entire orbital stabilizer array. We have no place to dock. Please, tell us what's going on in there. We can take survivors. I'll leave this channel open. Torrens out. Ja, ska vi behöva oroa oss för den där jäveln igen, eller? Welcome to Sigs and Communications.
Nej, inga än. Bra just nu bara va? Fan! What do they want? The Torrens. They heard the broadcast. They want to contact it. I think they plan on taking it by force. Det var människor. Jag ska in här. Fan, jag vill savea. Vad kan man savea? Nej, klart man inte kan savea där, helvete. Okej, kolla bakom. Fan, vi ska antagligen runt hit. How you holding up? You okay? Okej, så ska jag springa runt detta hållet. Det är jävligt förvånad om han inte ser mig. Nästan framme. Det var ingen drag alls. Wow. Men you feel safe? I sure as hell don't. Jävlar vad jag är synlig. Du? Ska vi springa lite? In här. Okej, var fan ska vi någonstans? Undrar om de märkte det. Kan vara så att de inte gjorde det kanske. Okej, vad finns här då? Vad fan? Vad är den? Nej, detta hinner jag inte va? Det var jävla med precis. Okej, finns det något viktigt här? Vadå? Går det fortare om man trycker snabbt? Nej, det blir bara fel då. Ladda! Så ja. Okej, snälla. Du då, du måste ha lite ammo eller någonting bara. Jag använder den också tror jag. Jag känner inte att jag hinner kolla det nu. Wow!
fan, vad är du trög eller? Vad är det frågan om? Ah, så dumt. Nej. Oh, där var du. Där var du. Nej, du ska inte göra det. Du ska använda det. Använd den. Kommer inte ihåg hur man gör någonting. Ladda då. Eller kan vi bara ha fler? Vad gör du där bakom? Uh-oh. Det var dumt. Där du. Ta den. Okej, är det lugnt nu? Nej! Jag tyckte du hade alien också. Ja, kom lite närmare. Oh, jävlar, du träffar mig. Kom lite närmare. Jag vill inte använda shotgunen härifrån. Ganska säker på att jag hörde alien. Ingen brukar inte något med. Oj, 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 oj. Yes. Äntligen. Öppna inte det där. Save, save, save. Den är eller? Den är eller? Jag vill kolla vad vi ska göra med kanske? Jag fattar. Kom igen då. Duktig. Oj, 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 oj. Yay, save igen. Varför inte?
Oh, oh, okay, we're about it. I can't get past the lockdown. Apollo won't let me in. Try your code again. Okay, okay. Ah. Var kommer de? Var kommer de? Ska vi behöva smyga oss förbi de här jävlarna eller? Jag ser inte dig. Kan inte bara sticka upp ditt huvud lite? Eller något. Eller något. Okej, vi kiklar förbi här. Eller runt. Lite förbi. Vad är nu? Vad ska du? Okej, fortfarande där. Hmm. Okej. Okay. Oh nej. Okej, okay, vi ska ner här. Kan vi komma? Det är klart vi inte kan komma ner där. Är det någon av dem? Ja, den går runt. Nu har vi bara en chans, kanske. Ja. Inga problem. Eller något. Nej. Ja, vänta. Ska vi savea? Nej, kan vi inte. Vad är för fan en knapp? Jag vill in här. Jag kan inte komma in där. Så. Bränner upp den här skiten. Kom igen. Kom igen. Så ja. Öppna det. Ska vi kolla en liten titt på kartan? Där ska vi ha varit. Här har vi inte varit innan, nej. Men behöver du ju svetsa upp. Där kommer man. Vi ska inte göra någonting här innan, alltså. Jävla skit. Jag trodde nästan vi var framme. Vad ska vi? Okej, vi ska nog framme när vi kommer upp här. Kanske. Vad fan är det vi skriver egentligen? Jag kommer inte ihåg. Jag som inte spelade sen igår. Förr igår. Okej. Okay. Wow! Okej. Okay. Är det den? Kan vi göra någonting med den också? Nej, inte nu i alla fall. Ska jag kegga med den efter denna kanske? Eller något? Vad fan detta? Vad gör jag? Ja, okej. Okay. Det blir nog bra. Och nu kan vi ta den. Okej, okay, den ska vi ta sist kanske då. Jag fattar inte. Jag väntar tills den är där. Den är inte på. Är det bara jag eller blir hon mycket kortare nu? Ja. Känns nästan så. Vi rör på oss ju. Antar att vi ska ner igen då kanske. Den kan man inte göra någonting med. Nu kan vi göra något med denna.
Ei! Sådär kanske? Nej. Så kanske? Nej. Fan! Eller? Thank God. Ricardo, I found it. Det dög. Tydligen. Ska vi ut? Ska vi ner igen här då? Nej, ska vi inte. Inte nu i alla fall. Klättra ner då. Klättra då. Åh, ja.